Hej och välkomna till min nya serie där jag berättar lite om busslinjerna som finns i Göteborg. Först ut, Svart Express. Men för att det här inte ska bli ett tråkigt montage där jag bara står och pratar hela tiden, så tänkte jag att vi ska hoppa ombord en buss. Och så pratar jag om den under tiden, visar lite kartor. Och även om jag kommer utgå mest från mina egna reflektioner och det jag har samlat på mig när det gäller linjernas historia och framtid och så kommer jag att använda Wikipedia-referenser där det behövs. Där jag inte har koll på allting. Så låt oss slänga oss på en svart. Dagens rutt går mellan Hjalmar Brantingsplatsen och Skrabro med den här bussen. Och redan när bussen avgår så ser vi att mötande svart har dragspelsbussar. Inte alla. Jag själv sitter på en bogeybuss. Det är trafikkö längs med spåren och på gatan mot Swedenborgsplatsen. Så låt oss titta på kartan här över hur linjen går. Och nej, jag kommer inte använda Västtrafiks officiella kartor överhuvudtaget. Jag tycker inte att de ger en tillräckligt bra bild, utan har ritat dem själv utifrån dess skalenliga linjedragning. Svart Express går, som ni ser, från Östra sjukhuset till Almhult över Skrombro. Och den är en linje som har ersatt 25an, gamla 25an vill säga, som gick centralstationen till Torslanda krysset. Dock så stannar inte svart mellan Hjalmar Branting och Skrabro. Sen har den också ersatt en del 500 linjer i Partille-sidan. Eller Vanhamra-sidan. Jag vet inte vilka linjer den ersatte där. Jag har seriöst letat men inte kommit fram till någonting. Det står ingenting om svarten i Wikipedia. Och jag har tittat efter andra sidor och inte hittat någonting. Skriv gärna i kommentaren. I alla fall. Efter att ha varit på Björlandavägen ett tag så kör den om nuvarande linje 25 i ett par hållplatser. Om ni tittar till vänster så ser ni också att de här gröna fälten och det, där de har satt upp bullerplank vid vissa ställen. Jag var tänkt att det skulle vara en byggas en spårväg där. Det hände aldrig. Och hur den linjen skulle gå, det fanns inget fast beslut, men tanken var att man skulle köra till Björland eller någonting. Eller att koppla ihop länsmanslinjen med Björlandavägen och skapa en ringlinje. Så blev det aldrig. Efter Klara så körde en annan 25a om mot Solstrålegatan och Svartemosse. Det är en framtida video där jag kommer prata om 25an. Sen blir det Landsort. Och det vet man när man passerar kraftledningar i Göteborgsområdet. Sedan så passerar den Issingsleden. Numera är det planskilt. Så här såg det ut innan när de byggde om. Och efter typ en kvart så ankommer bussen till Skrabro. Det här var väldigt intressant. Jag har inte varit här på
några år nu. I Skrobro. Så här ser det ut. Vi panorerar lite. Totalt annorlunda från hur jag minns det. Jag ska leta efter foton när jag redigerar detta. Då ska ni få se hur Skrobro såg ut när jag var här sist. I alla fall, innan Svatten fanns, så var Skrobro bytespunkt för 22an och 36an. Förekom någon enstaka rusningstur till Hjalmar Branting. Men då var det 25an som gällde. Och så fick man byta till 22 eller 36. Det är nu inte längre fallet. Och de kör alla sina turer till Hjalmar Brantingsplatsen. Nu är planen, om ni inte är för fulla bussar, vilket jag betvivlar, att ta 22 eller 36 tillbaka för att se vad blir skillnaden i restid och hur ofta kommer de att stanna. Det ska vi ta reda på. Efter att ha släppt iväg en dragspelsbuss på Svatten, då kommer 36an efter en eller två minuter. Till skillnad från Svatten så stannar 36an i varenda mellanliggande station. Annars så kör den hela vägen till Hjalmar Brantingsplatsen. Ja, men nu är jag på 36an och ska ta reda på lite om Svattexpress framtid och hur det ligger till med den linjen. För det kommer komma en del drastiska förändringar. Jag kommer inte prata om 2236 i den här videon, utan det kommer i en framtida video. Så håll er till tåls. Och anledningen att de kör till Hjalmar Brantingsplatsen, det är för att kompensera för bortfallet av 25an, så att det åtminstone finns någon buss. Och i och med att jag åker i rusningstid så hoppar jag på folk i varenda hållplats. Och då undrar ni kanske, varför har Svatten dragspelsbussar? Jo, det är för att 2023 så skulle Svattexpress byta namn till X5. Och gå så här. Där den orangea delen är den nya sträckningen och sträckningen mot Torslanda kryss Framhult. Ska jag trafikera för en lokalbuss istället. Men på grund av att Keolis klantade till det vid upphandlingen så har det skjutits upp. Troligtvis december 2024 kommer de här förändringarna ske. Och då kommer det inte gå till Spetsbuss som sagt. Annars finns inte så mycket att säga om just den här sträckan. Det är mer eller mindre samma mög som jag åkte upp. Utan den orangea delen av framtida X5, det är den linje 50 idag kör, och linje 50 kommer också bli en framtida video. Vi har pratat om mer djupgående och kommer åka mellan ett antal hållplatser. Hur det blir, det får vi se i framtiden. I alla fall Båknäsplatsen närmar sig. Och föran velar att han ska släppa av mig, eller vilket läge han ska släppa av mig, så det blir lite ordväxlingar. Så här kan det låta. Om, nu,
om det är okej med att öppna här så absolut. Välkomna då till Vågmästarplatsen och uppsummering av den här videon. Nu kanske ni undrar, varför åker jag inte hela vägen till Hjalmar Brantingsplatsen? Jag har två anledningar. Den första, det vet ni redan om ni har sett mitt lokalbussäventyr till Malmö. Jag är inte ett stort fan att åka till ändhållplats på en linje. Om jag kan slippa det och det är tillräckligt nära att gå. Hållplatsutropet är designat på ett sätt som gör att jag vill helst undvika det. Så tills den dagen Västtrafik ändrar strukturen av sitt utrop. Kolla kysstrafik i Bergen. Den har de löst det på ett bra sätt. Nog om det. Andra anledningen är att jag, tror det eller ej, har andra grejer. Jag åker inte bara buss och spelar in och klipper resevideor. Även om det tar mycket av min tid och är roligt. Så jag hoppas lära mig någonting av detta. Hoppas att ni lär er av detta. Jag kommer att täcka samtliga busslinjer i Göteborg. Mest att av express- och metrobusslinjerna. Om ni gillar denna videon, ge gärna en tumme upp. Prenumerera om ni vill se mera. Stötta mig gärna på Patreon. För mina pengar för bussresor och tåg och sånt räcker inte riktigt till. Nästan. Jag är fortfarande på plussidan så att säga. Och vintern kommer bli mindre åkande. Men stötta mig gärna på Patreon ni som vill och kan. Så ses vi i nästa video.